mottagning trip. Vi hade ju så trevligt förra påsken i Düsseldorf. Så vi tänkte att vi gör om resan. Fast i Västervik den här gången. Vi safear lite. Alltså det här blir bara sämre och sämre. Ja. Ja. Ja, det slutar. Vi skiter i det. Vi är framme. Nu gör vi oss redo. Vi ska cykla till Eriksstuga. Det är ungefär en mil ska det vara. Så det är inte så långt. Vi får se om vi tar någon annan tur idag. Om vi hinner eller inte. Klockan är 11:30. Och det är ungefär 13 grader ute. Ursäkta att jag pekar finger. Är du redo? Ja, nu ska vi cykla. Jag har glömt att pausa. Aj. 1,2 mil har vi cyklat. Hur länge har du väntat? Hon är 30. Trött. Ja, det var jobbigt idag. Varmt också. Så vi cyklar väl tillbaka. Och så fortsätter vi ner till Eriksstuga. Så det är 12. Lika långt tillbaka. 12 plus ungefär en mil till. Ja. Oj, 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 oj. Shit, vad fritt. Ja, jag var lite vek idag. Mina ben vill inte riktigt. Så här ibland. Jag får cykla ner till stugan och jag tar bilen. Så att det är nog bäst så för allas bästa. Ja, okej. Okay. Hej då. Så där. Har vi fått lite frukt i magen hos Erik och familj. Så Clay cyklar tillbaka. Jag kör bil. Slottet. Yes. En liten trevlig afternoon. Vi är lite sena. Klockan är 2:15 nu. Mm. Men det hinner vi. Ta in. Äta in. Vi får kasta oss. Det är som vanligt. Vadå? Ingen aning. Vi vet väl massa. Men vi ska upp dit.
Dette var det. Lite afternoon tea och en promenad i den flådiga skogen. Flådiga skogen. Mm. Ingen röst, ingen ro. Vi har varit på hotellet i en halvtimme kanske. Mm. Ja, och bara delgat. Ja, oj, oj, oj. Så nu ska vi gå och leta upp en restaurang, för nu är vi ju så hungriga. Nej. Nej. Det blir en förrätt. En förrätt kanske. Eller en flötig pizza. Man måste vara hungrig. Så, vi hämtar på Sahara. Så vi har beställt, jag har beställt en pizza. Och jag har beställt en libanesisk... Mesetallrik. Mesetallrik. Vegetarisk. Skål där. Skål. Skål där. Skål. Är du hungrig? Ja, men det ser gott ut. Det ser gott ut. Det är bra. Här fick jag. Det ser spännande ut. Mm. Får du hugga in då?